Ja. Hösten är ju snart här. Det innebär att en mängd kurser i en rad spännande ämnen drar igång lite överallt i landet. Och det finns alla möjliga kurser. Ja, vissa växer i popularitet. En av dem är att allt fler vill lära sig kula. Kurserna i kulning blir nämligen fulltecknade nästan direkt. Så här kan det låta. Välkommen hit säger vi till Sandra Gidlöf som är sångpedagog och musikalartist som håller i flera kurser i just kulning. Det var uppenbarligen det vi såg. Vad är kulning? Precis. Kulning är ett samlingsnamn för det som det användes på fäbodarna. En kommunikationssätt, en röstteknik kan man säga som används långa avstånd och helst utomhus. Hur långt kan det höras? Vid rätta vind- och väderförhållanden kan det höras uppåt 5 kilometer. Okay. Oj, jättelångt. Mm, precis. Kraftig röst måste man kanske också ha. Otroligt kraftigt ton och röst och klangare, verkligen. Och tonen är ju ljus, tänker man på. Det är ju ganska, det är som det är högt upp på skalan. Ja, precis. Man kan använda det som man använder huvudrösten, alltså huvudklangen, att man lägger den upp. Men man kan även kula i sin bröströst eller i sin talröst. Så det kan också variera med toner och klang och... Ja, precis. Det som hörs högt, men även det som hörs lågt. Det här är ju uppenbarligen gammal teknik. Varför 2020 håller vi fortfarande på med kulning? Och det blir mer populärt. Det blir ju det. Och jag tror att just det här att få komma ut till naturen och skogen och komma tillbaka till det här svenska arvet och våran vardag är så stressig. Och just det här att kulningstekniken är någonting att man får utlopp för någon slags frihetskänsla. Och det här att våga låta, jag tror att i vårt samhälle så just det att ta fram rösten och våga låta är någonting som känns lite obekvämt och lite sådär, man blir väldigt självmedveten liksom. Och det är någonting som jag verkligen känner att våga låta blir någon slags utlopp för det som finns inuti oss liksom. Vi ska våga låta om en stund, men först, det är så intressant det här för att jag visste inte ens vad kulning var innan igår. Och undrar fortfarande mycket, till exempel finns det olika typer av kulning? Skiljer sig om du kallar på kossorna eller om jag vill komma i kontakt med dig? Ja men precis, det som samlingsnamnet är kulning och det är det som folk känner till. Men det finns även något som heter lalning och då används det som en mera melodisk slinga och då man lalar någon som man på färborden behövde kontakt med nästa färbord. Och då använder man en annan, lite mer sångteknik. Men kulning i sig är ju det här lockropet. Det som kommer fram och det som ska färdas långt. Och valla tillbaka korna eller skrämma bort rovdjur och så vidare. Mm. Ska vi göra ett första snabbtest då? Ja. Om du gör någonting som vi ska försöka härma. Ja, men precis. Det är det faktiskt det bästa sättet att härma. Ja. Varning. Och om ni inte vaknat före nu så kommer ni vakna. God morgon. Ja, precis. Ursäkta på förhand. Så det man ska tänka då är placeringen långt fram och tänka att tonen liksom hävs fram ur kroppen. Mm. Di! Di! Jättebra. Di! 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 Ja, men det är fantastiskt. Jag tänker bara no mercy. Ut, bara ut, exakt. Och tänk långt, långt liksom bort. Ja, bra coaching där med att man ska kasta ut. Precis, ja. Okay. Men bättre... Kanske kan bli. Ja, det får vi hoppas. Vi får se. Vi vill ha dig med. Vi vill se mer av dig helt enkelt om en liten stund. Absolut. Verkligen. Tack så mycket. Nu ska vi få prova på det som allt fler vill lära sig på kursen, nämligen kulning. Blir populärt, Sandra? Det blir ju det. Och yngre personer vill verkligen lära sig och mycket folk från huvudstäderna, Stockholm och de stora städerna kommer till skogen och naturen för att få lära sig kulning och bara få vara på en stressfri plats. Mm. Men det är ju en speciell teknik och ett speciellt ljud. Precis. Så vad är då steg ett? Men steg ett är att man tänker placering och att man tänker långt fram. Tonen ska ut ur kroppen och långt fram. Så man liksom kastar iväg den. Man kan till och med använda handen. Ej! Ej! Precis. Ej! Hey! Och så använder man det. Det man där kom dock inte 5 kilometer. Det kan jag säga som man kan göra när man kulbar. Ja, men precis. Man ska tänka att det liksom ligger bakom näsan och långt, långt fram. Så man kan nästan också göra den här övningen. Precis.
så lägger vi på lite melodier på det. Det hjälper nästan med kaströrelsen. Absolut, ja. Exakt. Här känner jag att det är här jag börjar, ni kommer tappa mig här på melodier. Men det är det som är så härligt med kulning, att det är individuellt och man behöver inte vara sångare. Det är bara att få fram ljudet. Och tänk så här, nu är det inte bara vi två, utan alla där hemma i Sveriges stugor står just nu och kular. Absolut. Så de hör inte dig. Nej. Precis, det är bara att köra igång. Men fråga, vad är det vi säger? Precis. Eller här sjunger, är det, eller kular? Ja, exakt. Här är det bara på vokaler. Men man kan lägga in djurord som ko eller get. Ja, det vet jag. Men, vad som helst egentligen. Men alltså, och det här var ju då framförallt en teknik för att locka in djuren. Det funkade det? Ja, men det gjorde ju det. Man använde det även som skrämseltaktik för de djuren som man inte ville komma. Och sen så blev det här att speciellt den kulerskan hade en speciell ton, så att den boskapen som den visste vart den skulle någonstans, för att den lärde känna rösten. Nu sa du en sak, kulerskan. För det är traditionellt sett så var det kvinnor som höll på med kulning. Varför är det så? Fäbodlivet förr var ju att bondesamhället, de flyttade ut i skogen under sommartid. Och kvinnan var ju väldigt viktig i det här bondesamhället. Att ta hand om djuren. Och det var tradition att det var de som skulle upp till fäboden och valla boskapen. Så väldigt praktiskt att ta till kulning. Men nu ser man också att det kan hjälpa personer som är utbrända. Precis, så är det verkligen. Det är någon slags stressfri otrolig kraft att kunna få utlopp och liksom en ton ifrån sig själv och ut. Och det blir en slags friskvård som används idag. Och det är många som har blivit hjälpta av det här. Det är ju ett sätt i alla fall att kunna hantera sin stress. Ja. Ska vi köra lite till varandra? Precis, för det är också kommunikations... Ja, men exakt. Och långt, precis. Ja. Lång väg. Nu får du ingen hjälp. Nej, nej, kör du. Nu är det bara att köra. Det är individuell, ja. Okay. Precis. Men det var här en massa. Ja, men är det inte så man gör? Jo, det säger även du. Precis. Eller så använder du din egen melodi. Det går jättebra. Snyggt. Ja, visst. Get! Fantastiskt. Där kom jätten. Ja, precis. Det kom jätten fram. Funkar ju perfekt här. Corona-säker kom kommunikation tillbaka. Också. Ja. Kul med kulning. Verkligen kul. Stort tack, Sandra. Hoppas att vi har väckt något till det. Eller så var det bara avskräckande. Jag ber om ursäkt för det i så fall. Oavsett säger vi tack och förlåt. Verkligen. Tack och förlåt. Som vanligt.